Här kommer Gundesvans kusin, Gundvaldsvann. Oj, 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 vilken teknik. En ny tomte på väg här nu. Akta dig! Härlig utförkörning av tjejen här. Matchade med dig på Tinder i förrgårs. Ses till veckan. Ska vi se om det går bättre med den här killen? Nej, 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 nej. Är det Marcus Hellner som klorar sig fast i Jürgen Brink? Han sliter så hemskt mycket till den utförkörningen. Aj, aj, aj. Och här, nej, det är svensk pärlningslek. Det är ont i mina ögon. Ja, nu är plogen på. Hjälper inte. Nej, nej, nej. Ja, så är det farbrorsan till Kalle Halvarsson. Frank Halvarsson här. Han har gett sjuk sista veckan med coronavirus. Aj, aj, aj. Uppsummerad norsk seger.